What up? Hey. Hello. Tack så fan för 4 K i alla fall. Det är rätt nice. Jag tänkte så här, idag ska vi liksom bara... Vi ska börja med dyka nu, är planen här nu. Sen så får vi se vad som händer. Vi ska köra lite äventyrs då, eller hur? Ja. Ja. Men jag är inte så äventyrligt av mig. Nej, du är ju inte det. Ska vi se så vi kan gå över här utan att dö? Ja, men det kommer en bil. Ja, man får vänta. Nej, så vi ska dyka nu, eller jag. Får se om du hoppar i huvudet. Nej. Vi får se, det är ganska varmt idag. Jättevarmt idag. Så vi drar iväg dyker. Sen ska vi se om vi kanske fiskar, jag vet inte. Vi kanske ska hoppa från klipper, ingen aning. Nej, det ska jag inte göra. Nej, det ska hon inte göra. Men vi får se vad som händer idag helt enkelt. Så ni får helt enkelt följa med på vårt lilla äventyr. Jajamän. Jajamän. Och under hela den här dagen så kommer vi filma med GoPro'n. Så jag hoppas att det blir bra material. Blir det inte det så... Nej, då blir det inte det. Helt rätt. Helt rätt, men det kommer bli jävligt nice. Så nu kör vi. Fucking way.
Jag hade sjukt kul. Det var den bästa lördagen på väldigt länge. Så ifall ni gillar den här videon, glöm inte bort att prenumerera. Gilla videon. Som sagt, det här är min dag. Men jag hoppas att er dag har varit minst lika bra som min. Och så får ni ha det bäst till nästa video.